Då är det dags för en ny minutfilm i evolutionslära och vi ska prata om naturligt urval. Naturligt urval är en mycket viktig del i evolutionsläran och det är därför att den förklarar varför vissa arter dör ut medan andra överlever. Och på engelska heter det här survival of the fittest och som på svenska översätts till den starkaste överlever. Och med det menas att den art som är bäst anpassad för sin miljö har störst chans att överleva och föröka sig och sprida sina gener till nästa generation. Och det medför också att de arter som inte kan anpassa sig, de dör ut och ger plats till andra arter som är bättre anpassade. Och det är därför som vissa arter bara finns på vissa platser. Till exempel vatten, skog, savann och öken har alla sina unika egenskaper och sina unika arter. Så vad avgör då vilken art som är bäst anpassad? Jo, det finns ett antal faktorer som är vanliga och det är anpassning efter klimat, terräng eller föda. Till exempel att en art anpassar sig för att äta en viss typ av växt eller en viss typ av djur. Och det som styr allt det här är mutationer. Och en mutation är egentligen en helt slumpmässig förändring i en arts DNA som antingen kan medföra en bra förändring eller en sämre förändring. Om det är en bra förändring så får den arten en fördel mot de andra och får då en större chans att överleva. Och om förändringen är sämre så får arten nackdelar mot andra arter och får då en mindre chans att överleva. Så bra förändringar, de blir kvar och sämre förändringar, de dör ut.